Vad säger ni, tjofade ryttan? Nej, jag vet inte, jag är skeptisk, alltså grovt skeptisk. Men det är jädra fint väder vi har, tycker ni inte det? Det är som jag brukar säga. Den svenska sommaren, det är den bästa dagen på hela året. Nej, det är inte roligt. Jag kommer från pumpen här borta. Tyrol, baren. Vilket liv det var, vet ni. Du vet, satt massa folk där, va? Som försökte tvinga på mig massa sanningar. Fast jag begrep inte ett dugg av vad de sa. Fan, jag trodde jag hade hamnat på Almedalsveckan. Nej, det var roligt. Och Lotta på Liseberg, vad tycker ni om det då? Nej, jag vet inte. Jag är skeptisk alltså. Hon är ju nyskild nu, Lotta Engberg också. Ja, och skulle hon släppa en skiva till hösten. Men det blev bara en singel. Oj, oj, oj. Visste ni det att när singelkvinnor kommer hem ser de efter vad som finns i kylen och så går de och lägger sig. När gifta kvinnor kommer hem ser de efter vad som finns i sängen och så går de till kylen. Ja, så är det. På tal om giftermål, Carl Philip, han gifte sig ju nu. Jag gick in på hovets hemsida, berna.com heter den. Såg jag massa bilder där, vad tänkte på mitt eget bröllop. Oj, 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 vilken bröllopsnatt. Vilken älgskog. Det var lite som U21-landslaget. Det var nytt och det var spännande och det var kul att få vara med. Så var det. Nu är vi med som A-landslaget. Det är omodernt, det hänger med huvudet. Och man känner att man helst hade velat sitta på bänken och titta på. Så, min fru tycker att jag ska duscha med badbyxor. Hon vill inte att jag ska se ner på en arbetslös. På tal om Carl Philip, hon fick sådär barn nu, vad heter hon, den här andra, inte Carl Philip utan den andra, Madeleine, just det. Så låg hon där på BB, så kommer barnmorskan fram och så säger hon, ursäkta prinsessan, har slämproppen gått? Nej, sa Madeleine, han skulle bara gå ut och parkera om bilen. Men vad fan är det? Nej, men den slutar, jag ska inte prata klart här. Vad är det från? Den slutar nu, vad är detta, vad kommer här? Det är bara fulaste, Lisa Bärskan, jag har sett det här.